Hej, jag heter Kiki Reifeldt. De flesta som har demenssjukdom behöver förr eller senare hjälp i sina förflyttningar. I grunden vill alla samarbeta, men har man en demenssjukdom så kan det medföra hinder för det. Möjliga orsaker till varför det blir så kommer vi att förklara och visa på hur man kan hantera i tre olika filmer. Men det finns en resurs som bevaras länge och som vi kan använda oss av för att underlätta samarbetet i förflyttningssituationer. Det kallas procedurminne. Den här filmen handlar om Lennart som har en blanddemens. Hans rörelseförmåga kan variera från en stund till en annan. Idag gick han ut i badrummet och till frukosten. Men när han skulle tillbaka till rummet för att vila sig är han för trött för att gå. Och personalen kör honom i en rullstol. In i sitt rum får han sin rollator. Tidigare, när Lennart i kontakt med nyanställd personal som skulle hjälpa honom att gå mot sängen tog tag i hans arm, så tryckte sig Lennart åt andra hållet och var nära att ramla. När personalen berättade om vad som hade hänt för en mer erfaren kollega fick hon en förklaring. Lennart har paratoni. Det innebär att om någon försöker lyfta hans arm så trycks armen omedvetet åt motsatt håll. Ett sätt att undvika det är att ge Lennart tillräckligt med tid och låta honom vara den som har kontroll i förflyttningen. Han tar stöd från personalen som finns redo att erbjuda den. Det är viktigt att Lennart får sätta sig på den sidan av sängen som han är van vid. På så sätt kan han använda sitt procedurminne, alltså göra det som är naturligt för honom. Lennart har också nedsatt rums- och kroppsuppfattning och har svårt att bedöma avstånd. Därför finns det en risk att han sätter sig bredvid sängen istället för i den. Men med stöd av ändantag på sängen och en filt vid fotändan så blir det naturligt för Lennart att sätta sig mellan handtaget och filten.